Björkman ser samtliga tre personer bakifrån på ett avstånd av cirka 3-5 meter. Mannen som avviker in på tunnelgatan är mörkt klädd i en 3/4 lång fladdrande rockliknande plagg. Mannen har på huvudet en mörkblå eller svart stickad mössa vars kant är upprullad på sådant sätt att den står ut och syns tydligt. Mössan går dock ner ganska långt bak till i nacken och rockkragen döljer också hår och nackparti. Hans uppfattning är att mössan hade så kallad ribbstickning uppifrån och ner. Så vitt han minns hade mannen mörka byxor och okänd typ av skor vars sulor han fick en uppfattning om var ljusa.